Christian Jädler, några träningsveckor in efter ett kortare uppehåll. Bägge nyförvärven under sommaren hittills, Benjamin Tannus och James Keane, har nu varit i träning. Dina tankar om dessa? James första träning idag, men visar direkt det som vi visste att han hade och det han är här för egentligen. Det, allting är 100%, det är rejält och det är ordentligt utfört och det med tryck är allt han gör, så att en bra start för honom och viktigt första dagen att lära känna sina lagkamrater och hitta sin plats i omklädningsrummet och allt här. Men han kommer ut på planen och är full av energi och det ser härligt ut. Benjamin Tannus har varit med sedan Ronneby-lägret. Hur ser du på hans första veckor? Ja, Benjamin har också kommit in nästan över förväntan, tror jag att du skulle säga om du frågar de övriga spelarna. Han har varit jättepig han också. Bidrar med bra speluppfattning, mycket bra teknik, offensiv blick och stark i sin kropp. Och i det här spelet vi hade idag 11 mot 11 på en mindre yta så gör han 3 mål och avgör den sista matchen. Så att, ser bra ut också och han säger själv att han trivs här och kommit in i Växjö i sin lägenhet. Och så att, positiv känsla kring det också. Det var ju 21 match mot Helsingborg i veckan. Simon Helg tillbaka och fick 45 minuters matchtid. Hur ser den fysiska statusen ut i truppen i övrigt? Ja, Simon är ju där nu när han har gjort ett inhopp i A-laget på 20 minuter och spelat 45 minuter i U21 och ska växa därifrån. Så att det är ingen 90 minuter spelare än, men det går hela tiden på rätt håll och vill ju såklart ta med Simon så mycket vi kan, så snabbt vi kan. Men samtidigt så är vi ju väldigt noga med att det inte får gå över gränsen så att han hamnar tillbaka i någon skada. Så att vi tar in honom i den mån, de beskeden jag får ta in honom helt enkelt. I övrigt så är det Stefan Karlsson som jobbar på med sitt knä som vi kommer att ha Stefan utanför laget i någon vecka till. Men det följer också planen och Stefan är ju stark i sin kropp så att han jobbar på bra. Anton Andreasson har lite problem med ett lår som det finns ett frågetecken kring och kunde inte träna fullt idag. Blomman har en liten skavank i också lår, men det är ingenting som är något större. Och Pavic som ju stod över lite igår körde fullt idag. Så att det är ganska bra. Får räkna med alltid att det är någon som är borta, men vi har bra koll på grejerna. Inga stora grejer vi dras med nu. Sen har vi Drott som kommer att vara avstängd till helgen då. Om vi tittar på helgen, fullt fokus mot hemmamatchen på söndag mot Trelleborgs FF. Dina tankar och förväntningar kring den matchen? Väldigt jämnt var det när vi mötte dem nere i Trelleborg. Där vi hade de berömda centimeterna mot oss där, Stefans ribba i slutminuterna, så kunde ett oss 3. Men vi fick en poäng i en jämn match. Förväntar mig en likadan historia här hemma. Ett Trelleborg som är ganska storväxta, rejäla. Har förstärkt sitt lag med 2 spelare. Henrik som var här och provade hos oss. Och en dansk inom mitt fält från Superligan. Så att har väl säkert blivit lite bättre. Rejält lag har erfarna spelare, Salif och Jovanovic fram. Så att vi har koll på dem, vet vad som väntar. Ganska tydlig bild av hur vi tror matchen kommer att bli och att vi förbereder oss utifrån det. Och vi gör allt vi kan för att ta de här 3 poängen som vi så gärna behöver. Vi är fullt medvetna i gruppen om läget och att vi behöver vinna och starta med det ganska omgående. Kan man förvänta sig någon förändring i sättet vi vill arbeta på med vår fotboll framöver eller fortsätter ni på det inslagna spåret? Ja, de grova penseldragen kommer att vara samma och riktning kommer vi behålla i hur vi vill vara. Men naturligtvis så skruvar vi på saker och naturligtvis så hittar vi de delar som vi tror kan göra skillnad för oss. Och där vi blir effektivare i vissa delar av spelet. Vi kan inte gå in i hösten och göra exakt samma sak och tro att vi ska bli mycket bättre. Utan dels behöver vi göra den här rekryteringen som vi har gjort för att stärka truppen. Och där tror vi och hoppas att vi träffat rätt och det känns så idag. Och sen behöver vi bli vassare i vårt egna spel och bli tydligare på de delarna som vi tror kan ge effekt. Så att vi kommer att inte stuva om totalt och börja chansa och göra massa saker vi inte har tränat på, utan vi kommer att fortsätta men ändra på vissa delar som vi tror kan bli utslagsgivande.